Tor. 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 Våt. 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 Får. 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 Tidigt. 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 Hitta. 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 Vegetabiliska. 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 Trevlig. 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 Jobb. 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 Nacke. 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 Runt. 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 Tå. Tå. Våt. Våt. Får. Får. Tidigt. Tidigt. Hitta. Hitta. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Trevlig. Trevlig. Jobb. Jobb. Nacke. Nacke. Runt. Runt. Ganska. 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 Vatten. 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 Ful. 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 Linjal. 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 Linjal.
Sluta. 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 Långsam. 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 Sväng. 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 Vänta. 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 Gryta. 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 Tillsammans. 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 Ganska. Ganska. Vatten. Vatten. Ful. Ful. Linjal. Linjal. Sluta. Sluta. Långsam. Långsam. Sväng. Sväng. Vänta. Vänta. Gryta. Gryta. Tillsammans. Tillsammans. Gul. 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 Gammal. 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 Lejon. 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 Mellan. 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 Salt. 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 Lärare. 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 Svår. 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 Strumpor. Strumpor. Strumpor.
strumpor, baka, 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 inbjudan, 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 gul, gul, gammal, gammal, lejon, lejon, mellan, mellan, salt, salt, lärare, lärare, svår, svår, strumpor, strumpor, baka, baka, inbjudan, inbjudan, ha sönder, ha sönder, ha sönder, ha sönder, kropp, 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 komma, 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 frånvarande, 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 måla, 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 nötkött, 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 bok, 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 suddgummi, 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 sjuksköterska, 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 plocka, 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 ha sönder, ha sönder, kropp, kropp, komma, komma,
Frånvarande. Frånvarande. Måla. Måla. Nötkött. Nötkött. Bok. Bok. Suddgummi. Suddgummi. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Plocka. Plocka. Oroa. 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 Tala. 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 Get. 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 Kanin. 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 Golv. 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 Elefant. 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 Kjol. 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 Caps. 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 Vita. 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 Fisk. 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 Oroa. Oroa. Tala. Tala. Get. Get. Kanin. Kanin. Golv. Golv. Elefant. Elefant. Kjol. Kjol. Keps. Keps. Vita. Vita. Fisk. Fisk. Studerande.
Studerande. Studerande. Studerande. Tärningar. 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 Rik. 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 Godis. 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 Färg. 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 Dröm. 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 Kock. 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 Avsluta. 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 Känna. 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 Brun. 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 Studerande. Studerande. Tärningar. Tärningar. Rik. Rik. Godis. Godis. Färg. Färg. Dröm. Dröm. Kock. Kock. Avsluta. Avsluta. Känna. Känna. Brun. Brun. Skjorta. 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 Köpa. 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 Ner. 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 Vilja. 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 Vilja.
Dö. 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 Moster. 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 Blomma. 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 Lektion. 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 Besök. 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 Kyckling. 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 Skjorta. Skjorta. Köpa. Köpa. Ner. Ner. Vilja. Vilja. Dö. Dö. Moster. Moster. Blomma. Blomma. Lektion. Lektion. Besök. Besök. Kyckling. Kyckling. Kniv. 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 Dyr. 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 Läsa. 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 Äta. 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 Näsa. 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 Sätta. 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 Lila. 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 Förlåt. Förlåt. Förlåt.
Förlåt. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Växla. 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 Kniv. Kniv. Dyr. Dyr. Läsa. Läsa. Äta. Äta. Näsa. Näsa. Sätta. Sätta. Lilla. Lilla. Förlåt. Förlåt. Lära sig. Lära sig. Växla. Växla. Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Grön. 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 Anka. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Häst. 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 Hoppas. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Dansa. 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 Hård. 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 Stor. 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 Njut av. Njut av. Grön. Grön. Anka. Anka.
Ring upp. Ring upp. Häst. Häst. Hoppas. Hoppas. Ha kvar. Ha kvar. Dansa. Dansa. Hård. Hård. Stor. Stor. Tvätta. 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 Tå. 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 Alltid. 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 Innan. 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 Lång. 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 Sylt. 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 Läkare. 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 Skrivbord. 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 Öga. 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 Borsta. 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 Tvätta. Tvätta. Tå. Tå. Alltid. Alltid. Innan. Innan. Lång. Lång. Sylt. Sylt. Läkare. Läkare. Skrivbord. Skrivbord. Öga. Öga. Borsta. Borsta. Vår.
Vår. Vår. Vår. Mun. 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 Post. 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 Tand. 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 Ledsen. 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 Små. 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 Middag. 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 Ljuv. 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 Dryck. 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 Spela. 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 Vår. Vår. Mun. Mun. Post. Post. Tand. Tand. Ledsen. Ledsen. Små. Små. Middag. Middag. Ljuv. Ljuv. Dryck. Dryck. Spela. Spela. Stark. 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 Fläsk. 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 Runda. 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 Mat. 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 Mat.
Resten. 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 Hög. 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 Torr. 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 Studie. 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 Bröd. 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 Ut. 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 Stark. Stark. Fläsk. Fläsk. Runda. Runda. Mat. Mat. Resten. Resten. Hög. Hög. Torr. Torr. Studie. Studie. Bröd. Bröd. Ut. Ut. Bra. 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 Slips. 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 Uppsättning. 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 Lyssna. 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 Klocka. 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 Efter. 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 Go. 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 Groda. Groda. Groda.
groda, passera, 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 passera. Klassrum, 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 klassrum. Bra, bra. Slips, slips. Uppsättning, uppsättning. Lyssna, lyssna. Klocka, klocka. Efter, efter. Gå, gå. Groda, groda. Passera, passera. Klassrum, klassrum. Blåsigt, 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 blåsigt. Vän, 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 vän. I, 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 I. Hungrig, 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 hungrig. Höger, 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 höger. Bakom, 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 bakom. Gaffel, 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 gaffel. Familj, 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 familj. Bra, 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 bra. Sur, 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 sur. Blåsigt, blåsigt. Vän, vän. I, i.
Hungrig. Hungrig. Höger. Höger. Bakom. Bakom. Gaffel. Gaffel. Familj. Familj. Bra. Bra. Sur. Sur. Gris. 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 Prata. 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 Bröst. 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 Blå. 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 Skära. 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 Tillbaka. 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 Sax. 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 Leende. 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 Flyga. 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 Tallrik. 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 Gris. Gris. Prata. Prata. Bröst. Bröst. Blå. Blå. Skära. Skära. Tillbaka. Tillbaka. Sax. Sax. Leende. Leende. Flyga. Flyga. Tallrik. Tallrik. Säga.
Säga. Säga. Säga. Följ. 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 Falla. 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 Promenad. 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 Säker. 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 Av. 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 Rena. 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 Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Valp. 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 Väska. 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 Säga. Säga. Följ. Följ. Falla. Falla. Promenad. Promenad. Säker. Säker. Av. Av. Rena. Rena. Fram tills. Fram tills. Valp. Valp. Väska. Väska. Sova. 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 Dra. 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 Bakåt. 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 Låna. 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 Låna.
Flytta. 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 Gråta. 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 Häftigt. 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 Springa. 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 Förstå. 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 Tacka. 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 Sova. Sova. Dra. Dra. Bakåt. Bakåt. Låna. Låna. Flytta. Flytta. Gråta. Gråta. Häftigt. Häftigt. Springa. Springa. Förstå. Förstå. Tacka. Tacka. Mjölk. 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 Träffa. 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 Tror. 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 Tjock. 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 Kök. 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 Byxor. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Både. Både. Både.
Både. Ha. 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 Igen. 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 Mjölk. Mjölk. Träffa. Träffa. Tror. Tror. Tjock. Tjock. Kök. Kök. Byxor. Byxor. Använda sig av. Använda sig av. Både. Både. Ha. Ha. Igen. Igen. Börja. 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 Aldrig. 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 Kör. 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 Fattig. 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 Fröken. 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 Steka. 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 Delfin. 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 Dotter. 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 Björn. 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 Mor. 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 Börja. Börja. Aldrig. Aldrig. Kör. Kör.
Fattig. Fattig. Fröken. Fröken. Steka. Steka. Delfin. Delfin. Dotter. Dotter. Björn. Björn. Mor. Mor. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Snabbt. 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 Mormor. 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 Dålig. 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 Bära. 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 Ringa. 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 Katt. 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 Röd. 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 Sjuk. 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 Svag. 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 Koka upp. Koka upp. Snabbt. Snabbt. Mormor. Mormor. Dålig. Dålig. Bära. Bära. Ringa. Ringa. Katt. Katt. Röd. Röd. Sjuk. Sjuk. Svag. Svag. Öra.
Öra. Öra. Öra. Myra. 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 Orm. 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 Arm. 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 Egg. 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 Snabb. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Törstig. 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 Närvarande. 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 Djur. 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 Öra. Öra. Myra. Myra. Orm. Orm. Arm. Arm. Ägg. Ägg. Snabb. Snabb. Känna till. Känna till. Törstig. Törstig. Närvarande. Närvarande. Djur. Djur. Frukost. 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 Knä. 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 Göra. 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 Fråga. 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 Fråga.
Ung. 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 Arbete. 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 Tryck. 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 Svart. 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 Växa. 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 När. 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 Frukost. Frukost. Knä. Knä. Göra. Göra. Fråga. Fråga. Ung. Ung. Arbete. Arbete. Tryck. Tryck. Svart. Svart. Växa. Växa. När. När. Smutsig. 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 Så. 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 Armbåge. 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 Lätt. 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 Billig. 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 Simma. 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 Lim. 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 Mus. Mus. Mus.
Mus. Söt. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Smutsig. Smutsig. Så. Så. Armbåge. Armbåge. Lätt. Lätt. Billig. Billig. Simma. Simma. Lim. Lim. Mus. Mus. Söt. Söt. Ha på sig. Ha på sig. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Räv. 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 Start. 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 Kontrollera. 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 Beröm. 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 Anteckningsbok. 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 Låg. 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 Ris. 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 Skön. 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 Ensam. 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 Tycka om. Tycka om. Räv. Räv. Start. Start.
Kontrollera. Kontrollera. Beröm. Beröm. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Låg. Låg. Ris. Ris. Skön. Skön. Ensam. Ensam. Leva. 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 Molning. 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 Kort. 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 Polis. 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 Känsla. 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 Stänga. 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 Behöver. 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 Blåsa. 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 Brorsan. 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 Axel. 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 Leva. Leva. Molning. Molning. Kort. Kort. Polis. Polis. Känsla. Känsla. Stänga. Stänga. Behöver. Behöver. Blåsa. Blåsa. Brorsan. Brorsan. Axel. Axel. Grå.
Gråa. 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 Tunn. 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 Stol. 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 Ursäkt. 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 Mycket. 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 Cykel. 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 Tandläkare. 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 Potatis. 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 Kall. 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 Väder. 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 Gråa. Gråa. Tunn. Tunn. Stol. Stol. Ursäkt. Ursäkt. Mycket. Mycket. Cykel. Cykel. Tandläkare. Tandläkare. Potatis. Potatis. Kall. Kall. Väder. Väder. Varm. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Prova. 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 Dörr. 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 Dörr.
kläder, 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 ansikte, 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 ansikte. Punkt. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Smörgås. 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 Fånga. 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 Varm. Varm. Kolla på. Kolla på. Prova. Prova. Dörr. Dörr. Kläder. Kläder. Ansikte. Ansikte. Punkt. Punkt. Stanna kvar. Stanna kvar. Smörgås. Smörgås. Fånga. Fånga. Penna. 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 På. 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 Lycklig. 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 Tumme. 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 Skratt. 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 Värma. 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 Öppna. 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 Stövlar. Stövlar. Stövlar.
Stövlar. Socker. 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 Farfar. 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 Penna. Penna. På. På. Lycklig. Lycklig. Tumme. Tumme. Skratt. Skratt. Värma. Värma. Öppna. Öppna. Stövlar. Stövlar. Socker. Socker. Farfar. Farfar. Anlända. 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 Skrika. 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 Fotboll. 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 Hatt. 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 Ben. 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 Hjälp. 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 Stå. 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 Mage. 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 Arg. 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 Fot. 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 Anlända. Anlända. Skrika. Skrika. Fotboll. Fotboll.
Hatt. Hatt. Ben. Ben. Hjälp. Hjälp. Stå. Stå. Mage. Mage. Arg. Arg. Fot. Fot. Nu. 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 Jacka. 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 Hund. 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 Volleyboll. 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 Räkna. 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 Peppar. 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 Kanske. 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 Farbror. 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 Ge. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Nu. Nu. Jacka. Jacka. Hund. Hund. Volleyboll. Volleyboll. Räkna. Räkna. Peppar. Peppar. Kanske. Kanske. Farbror. Farbror. Ge. Ge. Tvärs över. Tvärs över.